Goddagens. Goddagens. Ja, men goddagens folket. Välkomna till en ny video. Idag tänkte vi så här. Vi är på Extremfabriken idag. Och man kan väl säga så här, den här stället är extrem. Vi har ju varit på lite liknande sådana här ställen, du vet, med så här, ja, med mycket så här Ninja Warrior grejer med lite studsmattor och lite sånt. Mm. Men det här är verkligen så här, det är det svåraste. Jag vet inte, vad är det här till exempel? Vi har inte löst allt här. Nej. Men idag ska vi köra syskonkampen. Yes. Alltså shit, det här. Idag, nu, glöm förra tävlingen, den var tråkig. Vad är det så? Är det 2-0? 3-0? Nej, strunta ner. Det här är ju tävling. Ja. Vad tänker vi oss då? Nej, men vi tänker en femkamp. Mm. Vi har en liten hinderbana, vi har rätt ihop. Det är lite vem som klättrar upp i repet snabbast. Mycket på tid och sådär. Mm. Och bäst man vinner. Yes. Men ska vi värma upp lite först? 30 här männen igen. Okej, det första vi ska tävla i är hinderbana. Och det är lite av min favorit då. Här är den, först över här, under här, upp det här. Här är det typ skumgrop, jag vet inte riktigt vad vi ser. Det är typ det värsta av allt de här jävla skumgroparna. Klättra upp, hoppa ner, klättra upp, hoppa ner, klättra, eller hoppa upp, inte ens klättra, hoppa upp, hoppa ner. Här också, upp ner, väldigt mycket upp och ner märker nu. Sen här. När man kommer ner då kan man antingen ta trappan eller däcken. Jag vet inte riktigt. Du känner att man måste ta däcken. Jag tänker också däcken. Ja. Sen här, när du kommer upp här, så är det lite så här nät. Man får klättra över. Det här tror jag kan ta en stund att klättra över. Och sen när vi hoppar ner här. Och här slutar hinderbanan. Men det är det första vi kör då. Ja. Jag har aldrig varit så nervös för en hinderbana. Okej, klara. Fan vad bra du var på den. Kom igen nu med. Kom on. Men jag är ju fett redo för nästa redan. Fan det här alltså. Alltså jag är fortfarande jättetrött. Vi ska köra repen nu. Jag blir nervös varje gång innan jag slutar någonting. Nu känner jag bara, jag blir nervös. Det här brukar jag klara. Jag alltså det värsta är typ att jag tror att okej, man kan komma upp. Ska man komma ner sen också? Det är, man får så ont i händerna och... Ja. Försten som nuddar det lila då. Det. Inte den första ner. Okej, du får säga. Det, fan, jag var ju bättre än vad jag trodde var det här. Sämsta att jag tog, vad fan tog jag med skorna för? Åh, jag var ju grym på det här. Såg du, jag bara, jag flög ju för fan upp. Egentligen. Jävla gött, 1-1. Vad dumt jag tog av med skorna, du vet. Ja, jag fick ju bara använda armarna. Ja, men jag körde också bara, nej, jag vet inte. Men jag hade svinbra teknik. Alltså, vad glad jag. Okej, nästa tävling, det är de här då. Egentligen ingår det här i den här hinderbanan vi gjorde först, men vi bara... Nej, det här får bli en grej, det här är jobbigt. Alltså det är ju liksom bara armar. Men det här är ju sämst på alltså. Jag tror inte jag heller är bra på det här. Men frågan är, antingen tänker vi så här, antingen kör vi den som kommer längst bara. Eller så kör vi typ att man, så att man får, man kör här. Så kommer hit så bara, nej jag kan inte komma till det. Då får man börja här igen.
Fast jag tycker att vi kör den tid istället. Nej, men jag tycker att vi kör bara den som kommer längst. Ja, men okej. Jag tror inte jag kommer klara att göra. Ja, men då får du börja då. Nej, du får börja för... Ja, men du kan man ju se. Ja, det är det jag menar. Det är bättre om du börjar. Ja, men det är det därför man ska du var ju bättre på den. Då är du bättre på den här. Det är armar. Nu ska vi se. Vad bettar ni på då? Kommentera. Så ni får pausa videon här. Tror du han kommer dit? Då kommenterar ni en etta. Tror du han kommer dit? Tvåa. Den här tror du han kommer hit? Då får det bli en trea. Sen längre den här tror jag. Jag tror inte ni behöver skriva det faktiskt. Okej, då har vi alla bettat. Har ni skrivit nu i kommentarsfältet? Jag kan säga att jag tror på faktiskt på en trea. Det är mitten. Tror du det? Mm, en trea tror jag. Klara? Vi vill inte vara klara för det här, för det är ju längd. Ja, just det. Okej, ta din tid. Det är fint. Det känns som att jag har korta armar för det här. Shit. Okej, så han kom med den. Okej. Yes, vad bra jag var. Jävlar, jag trodde inte du skulle komma så långt. Nu är man lite mer utvilad än vad jag varit tidigare när jag testade sådana här. Men tror du inte att jag är nej, gör ont. Ja, alltså man klämmer sig lite varje gång. Det är en sån lite skön klämmare. Okej, okay, då tror jag tyvärr att jag inte kommer komma så långt. Men fast nu tror jag att jag kommer längre. Det är ju bättre. Ser man så går det bättre. Håll på, så jävla gött det var först. Jag tror jag får korta armar för det här. Jag kommer lite klämma korta mig. Korta armar. Den här kommer åka av. Nej, nu ska vi. Bortförklara gärna det. Vad är du skämtar med mig eller? Nej. Va? Det här var det bästa jag gjort i hela mitt liv. Hur? Nej men du vet, va? Alltså syrran. Nej. Nej men jag kan köra tillbaka om du vill. Men vad är jag som trodde jag var grym. Oj. Ja, men det var skönt med den vinsten. Nu så går vi över till nästa. Och det här är lite, jag tror det här är lite mer Emil-grej. Jag trodde jag ju med den förra också, så jag vet inte. Det är lite mer springa, men det är ändå att klättra. Vi tänker så här. Vi har en vägg här, eller vad man kallar den, så här running wall. Ska man upp här, klättra upp, springa ner, nudda den röda. Och så kan man göra det tre gånger. Och den står bäst tid. Frågan är, alltså det känns inte så svårt att springa upp här. Men det kan nog vara... Bra fäste på mina skor. Va? Okej då, Emil. Okej, tre gånger sa vi alltså. Ja, klara, färdiga, gå. Det där fattar inte jag att du skulle göra, men ja. Men gud, jag fattar inte att du skulle göra det här. Ja, jag får plocka den. Okej, 29 sekunder. Det var sjukt. Det var bra. När du fortsatte springa, jag bara... Vad trodde du då? Nej, men jag trodde vi skulle upp, toucha brädan ner. Men det här är jobbigt. Ja. Nej, men aldrig liv. Jo. Okej, okay. Japp, det är klart. Det var inte så svårt att springa upp där faktiskt. Det var typ det trappan så. Nej! What?
Alltså det där kan ju varit mitt eller Vilmas fel, vem som tryckte. För jag kanske tryckte för tidigt eller tryckte för snabbt. Men det var jävligt nära. Ja, det var bra gjort ändå. Ja, det var det. Men det var ändå jag som... Ja, gött, 2-2. Då blir det avgörande i femkampen nu. Okay, men jag kommer inte ihåg sista grejen. Nej. Är det... Nej. Ja, kanske. Vi vilar lite så ser vi. Okej, okej. Okay. Sista momentet är det här. Och det ser ju ut som ett litet så här ihopplock de har gjort här. Man fattar ju inte allt. Det är lite... Ja, jag vet ingen aning om det är. De där små grejerna. Man ska i alla fall klättra. Så det är som vi gjorde med dem. Fast jag tror att vi kör bara ringarna. Inte de här grejerna. Det här känns lite svårt. Vad tycker du, Emil? Ja, men... Här. Och sen ska jag komma upp till den här. Och på den här kommer vi köra den som kommer längst. Men om båda klarar det så kör vi på tid. Exakt. Så att vi tar tid och så ser vi. Jag vet inte, man kanske klarar hela. Ja, båda kanske klarar den. Men i så fall kör vi den som är snabbast. Okej, Emil, du börjar. Men här nu då? Den är inte så... Men hur oj! Hur kommer jag dit? Nej, men du får väl börja här då. Ja, men då är det ju bara ringarna. Vi testar eller? Ja. Kör bara. Då börjar jag. You got to let it go. Ja, tiden går. Nej, men det går inte heller. Ja, men okej, okay, jag testar. Men jag tänkte, jag fattar inte, jag vet typ började skratta när jag tittar på den här och så bara, hur kommer jag dit? Ska vi köra? Ja. Okej, klara. Okej. Du kom alltså dit. Den här. Fan. Trött eller? Oj, jag glömde tiden då. Ja, men det jag klarar inte, så spelar ingen roll. Nej, just det. Vad fan? Var det svårt? Jag är jättetrött också, men det ja, var alltså, ja. Okej, min tur. Alltså jag känner så här, varför kunde vi inte bara tävla i trampolin? Högst volt. Du har inte frågat. Men Ville, tänk nu på att det står 3-0 i syskonkampen. Mm. Kan bli 4-0. Nej. Finns inte på kartan. Fast vänta. Det var ju så jag också gjorde. Nej, där. Nej. Jo, 100%. Kolla på videon. Okej, okay, vänta. Okej, Emil droppar den här. Och vad droppar Vilma? Jo, hon droppar den här. Och vad betyder det, Emil? Jo, syrran vinner denna gången. Sa ju det, sa ju det. Så här, det är nu vi tävlar om något riktigt. Vem vinner då? Jo, det är jag. Vadå riktigt? Det här är ju riktiga grejer. Vad som har blivit googlat mest. Jo. Ingen. Men jag har 3 poäng. Du har en. Grattis till första poängen. Grattis till första. Skönt. Jag trodde jag skulle nolla det här året. Jag vill nästan, att, ska jag testa en gång till bara för att se om jag klarar det? Nej, jag vill inte att du ska vara coolare än mig. Vill... Guggan. Sådär, alltså jävla as. Sådär skulle jag ut från början. Sådär skulle jag ut från början. Tips. Skratta åt din motståndare. Grattis igen då. Första poängen i syskonkampen. Yes. Vad vill ni att vi ska tävla om mer? Och checka in vårt ekologiska streetwear-märke hicka.com. Lägg ner och skriv det. Ja. Om inte annat. Hej.